Välkommen till en ny reagensvideo. Idag ska vi reagera på musikvideon av Avril Lavigne. Och låten heter Bite Me. Ja, vet du vad det betyder? Bita mig. Ja, bit mig. Ja. Bit mig jävla. Nej! Nej, för att säga det är typ som att säga håll käft. Ja. Det är typ, ja, bit mig fan jävla. Mm. Inte, vi säger inte så i Sverige, men eller kan vi säga bara, Marcus, beat me again. Ja, det är nej. Ja, vi får se, det blir spännande. Men jag tar sig här blir Lavin så att hade uttalman. hade en musik. Så att, ja. Hon känner mest för Girlfriend framförallt, som är jättegammal där. Ja. Jag vet inte om du känner till den. Det är riktigt gammal låt, alltså. Det är, jag tror det. Lite, ungefär i vår tonårsåldern, typ såhär. Hey, you! Nej, jag tror inte det. Nej, det är lite speciellt. Ja, vi får se, här har hon för något nu. Ja. I will love you. Beat me. Jeep. Men varför Jeep? Nej, det är sant. Det var Jeep i alla fall. Klassisk Jeep. Mm. Jag letar den. Ja, inte yxen. Han verkar gå ut. Vad säger? Hej! Inte betygpriset! Ja. Sådär bara. Ja. Det är enda att bli av med alla kameror. Ja. Även fast du får betala mycket pötter för att du förstör. Ja. Nej, men jag tyckte... Jag tycker om det. Så. Ja, men, bara var... en gång. Så. Ja. I den där officiella musikvideon. Ja, men, det var en riktigt bra låt också. Mm. Och att... Och det tyckte jag passar in i låten. Och sen med... Ja. Med stilen också. Mm. Tycker jag i alla fall. Så den här var riktigt bra. Mm. Inte är så bra så att vi ska göra som de i bakgrunden gör. Är det så bra? Eller? Nej. Bara såhär, nej. Ja, ska jag imponera dem om man gjorde så bara står där och bara säga... Anropningsord. Ja. Om man säger så. Nej, men jag tycker om Avril Lavigne så att det var perfekt musik. Jag gillar också så jag tror att fan... Man ser det mycket så att... Mm. Och det är rätt full fart. Hon har perfekt röst för det också framförallt. Och sen, ja, det har ingenting att säga som sagt. Mm. Så, ja. Mm. Fantastiskt. Ja.